Herregud, att man skulle få uppleva detta en dag. Och nu bäste mor, Gud förbjuder att jag skulle beställa julafton, men vad är det egentligen frågan om? Ja, det är en lång historia. Det är så att jag tog en växel i banken. Ja, inte i min bank får jag hoppas. Nej då, jordbrukarbanken i Eskilstuna. 500 riksdaler. Jag kan bara beklaga mina kollegor i Eskilstuna. Ja, inte märks det i den stora konkursen. Det är så att jag har gett mig fan på att ställa till med en fest. En fest? I tider som dessa? Just därför, mina herrar. Vi skriver idag den 31 augusti 1939. Så vitt jag kan se är det bara en tidsfråga innan det stortyska rikets ledare, rikskansler Adolf Hitler, tågar in i Polen. Och ni vet vad det betyder. Ja, han kanske lyckas med sin pokerbluff som han har gjort förut. Det betyder krig. Världskrig. Så illa ska det väl ändå inte vara. Och hur bereder vi oss för kriget, vi svenskar? Tja, försakelser, samhällsanda, försvarsvilja. I helvete heller. Vi ställer till med en fest. Extra smörgåsbord med brännvin. Och talar en svensk patriot. Öppna helgedomen. Låt täckelset falla. Det var inte måttligt. Och så här börjar försakelsens tid. Oh, herregud. Det är nästan så att det söker mig. Jag ser så mycket mat och fylla. Inte ta det så hårt, bäste bror. Inte ta det så hårt. Det är den enda form för religiös andakt en svensk man av idag kan erfara. I och för sig en begriplig reaktion. Det var magnifikt. Sill och böckling. Och brännvin. Och rökt ål och alla former för alla dob. Och brännvin. Och färsk hummer, tror jag. Och brännvin. Till bords, mina herrar. Källarmästaren har verkligen heder av anrättningen. Oh, jag tackar. Låt oss bråda aptiten med en hela. En skål, mina herrar. En skål för... Ja, för vad då? För konung. Och fosterland. Äsch, en senil gubbe och granskogar och socialdemokrater. Nej, bättre upp. Apollo, le deluge. Deluge? Ah, härlig konjak, härlig konjak. Hey, citat, Madame de Pompadour. Ja, så hopp. Efter oss syndafloden. Syndafloden? För ett nytt Europa? Ja. Fan, vem vet hur det kommer att se ut? Äsch. Inte behöver vi någon förevändning för en sup. Ta ton, Selin. Jag som inte har någon röst, ska jag? Nanana, ta ton nu. Hylan går som hoppar alla lalalej. Hylan går som hoppar alla lalalej. Och den som inte hylan tar han heller inte halvan får. Hylan går.
hopp, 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 hopp